andra loppet. Spårtrampa. Klart för start. Och vi har de 14 startande ekipagen med cirka 100 meter kvar till start. Där har startbilen släppt iväg dem snabbt utifrån 6 Quick One, utifrån 8 Bone Machine. Invändigt bakom har vi 5 First Enjoyment. Men till ledningen Ulf Eriksson 6 Quick One. Där bakom nummer 8 Bone Machine. Sedan ytterligare snäpp bakom 3 Classic Gentleman 5 First Enjoyment. Men i ledningen 6 Quick One, Ulf Eriksson som kommer upp mot 500 meter. Som avverkas efter en 17,6. Framutvändigt då 4 Hope Solo, där bakom 12 Ippon Futura. Rygg på ledan 8 Bone Machine, tredje invändigt 5 First Enjoyment. Där bakom också 7 Restanic 3 Classic Gentleman. Längre bak hittar vi 11 Hotpoint. Men i ledningen alltjämt 6 Quick One, Ulf Eriksson fortsatt via tredje då nummer 12 Ippon Futura. Lillebrorsan Mats tar upp och släpper ner storebrorsan och Martin han fortsätter med nummer 12 Ippon Futura. Men får svar invändigt av 6 Quick One. Invändigt som fjärde nummer 2 Melby Chiki. Näst sist i andra spår där hittar vi favoriten 10 Helios Åleryd. Men allt jämt i ledningen nummer 6 Quick One som kom upp mot varvspasseringen på en 17,9. Utvändigt 12 Ippon Futura, andra utvändigt 4 Hope Solo. Längre ner hittar vi 7 Restanic. Avsluta fältet tillbaka om gör favoriten 10 Helios Åleryd och 11 Hotpoint. Fjärde invändigt nummer 2 Melby Chiki, tredje utvändigt 7 Restanic. På gång då via tredje spår 9 Sailfish. På svar där framför då nummer 3 Classic Gentleman. Men vi svänger in på slutvarvet i lopp 2 V4-2 i ledningen alltjämt 6 Quick One. Får fortsatt massage på utsidan av nummer 12 Ippon Futura. På väg längre ner i tredje spår 9 Sailfish, 10 Helios Åleryd. De med sig där bakom 11 Hotpoint. Galopp längre ner för 2 Melby Chiki. 700 meter kvar till mål. Då skruvar Ulf Eriksson upp tempot tillsammans med nummer 6. Diskvalificerad häst nummer 2, Melby Chiki med Susanne Österlind. Första 2000 öppnades efter en 17,7. Leta lucka där bakom gör då nummer 8 Bone Machine. Skugga med där bakom andra utvändigt 4 Hope Solo. Fortsatt via tredje då ny attack ifrån 10 Helios Håleryd. Men då försöker Ulf Eriksson sticka tillsammans med ledaren nummer 6 Quick One. Långt ut då kommer han med stora kliv. Favoriten 10 Helios Håleryd. Luckan har kommit för 8 Bone Machine. De är tre på breddet. 6 Quick One, 8 Bone Machine. Men längst ut kommer han Ulf Olsson. 10 Helios Håleryd. Herregud. Där har vi lopp 2, V4-2. Här fick vi se på en liten skräll där från Danne och kusken Mikael Melander med Bone Machine. Snabb ut, lade du rygg. Var någonting du hade tänkt föra? Jag har aldrig kört hästen tidigare så det var, vi fick lägga upp det som hästen kände. Så han öppnade bra från start och verkade perfekt för oss. Körde ju för ledningen här en jämn 17-tid hela vägen och det syndes för 300 kvar att luckan kan nog komma där. Och Ulf Olsson är favoriten, kom dundrandes längst ut. Kände du att du hade greppet? Nej, jag vill ju sitta kvar så länge som möjligt när det är sån här bana. I och för sig jättefin bana för årstid men det är lite krävande och hästen är lite ovan och jag ville gärna spara där. På nätet till slut, för Uffe körde ju undan 400 kvar och när jag fick luckan då så
gick på 250 kvar, då var jag slagen av Ruffen, men då, hans häst höll inte ihop travet och det är travtränaren vi kör. Roligt att du kunde vinna 50 gånger pengarna. En sån här häst har gått ut i monté flera gånger. Du vill att han ska gå i sulke flera gånger, tycker jag. I den här författningen kör jag gärna i sulke. Grattis! Tack för det!